Pig. Whip. Pig. Whip. Hej och välkomna till Fig Whip. Hej hej och välkommen utter. Ja, vad mysigt vi har det idag. Idag ska vi peta på varandras block. Vad står det här att vi ska göra för någonting? Ett tangentbord! Ja, vad roligt! Ja. Då kan vi kolla på våra tangentbord vi har framför oss idag. Ja, ska vi göra ett svart då? Ja. Yes. Ska vi göra likadana? Ja. Yes. Mm. Då ska vi se. Då behöver vi ju svart wool. Ja. Yes. Och svart clay, säger jag. Ja. Yes. Clay. Clay. Clay, så. Svart. Orange, och, kanske? Eller limegrönt. Okej. Okay, finns inte, då skiter vi det. Limestain clay kan vi ta. Okej, ja. Okay, vad ska vi med det till förresten? Knapparna lyser ju. Jo, jag vet, fast vi kommer inte kunna skriva varje knapp. Nej, det blir ett stort tangentbord som fan. Ja, ja, men nu gör jag ett tangentbord. Ja. Ska vi göra knapparna i wool eller clay? Kan vi inte sätta buttons på knapparna? Fast det blir så fult med grått. Oh, fan. Ja, vi gör dem i knapparna i wool då. Okej, okay, då börjar jag göra så här då. Och det här är alltså tangentbord, eller? Ja, det här är kortsida. Då gör jag en långsida. Det låter bra. Welcome to the longer side. Hur lång ska långsidan vara egentligen? Oj, den får nog vara rätt så lång faktiskt. Ja. Typ så där. Oj. Blir det inte väldigt kort kortsida då? Nej, jag tror det där ser proportionellt ut, tycker jag. Ah, ja, okej. Okay. Ja. Mm. Ska vi se här. Carpet. Du ska en sladd. Yes. Brader, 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 brader. Nu kommer ju sladden bli väldigt. Ja, men gör den på andra hållet då. Okej. Okay. Jag blir klickad. Ja, hejdå. Sådär. Och du var tillbaka där, ja. Paniken. Det var ju väldigt tur där. Ja, det var det faktiskt. Börjar jag en space-knapp här. Låt folk, glöm nu inte tumme upp för starkare kaffe. Ja då. Det tycker vi om. Är det här i mitten ish? Är det här wool? Det är det faktiskt. Ja, det där är wool. Ja, det är mitten ish. Yes. Och, åh oh, herregud. Okay. Och så gör jag så här. Bam, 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 bam. Och så bam, har vi. Bam. Så jag höjer upp knapparna lite där, ser du det? Ja, bra där. Bam, bam, oj. Du höjer lite mycket då. Du, fråga dig om inte du bara ska göra så här. Sätt ut wool på det här. Ja, det låter bra. Det låter så bra. Slipper du härja med... Oj, nu är det 4 minuter kvar. Ja, vi har wasted lite tid. Du ska ju fan bli kickad så här, Figgen. Ja, det ska jag ju fan i. Jag ska sluta med det. Varför har du inte gjort det för länge sedan? Jag vet inte. Det är en hobby jag har. Det är en hobby du har, ja. Jag trodde jag var din hobby! Jag trodde jag var din hobby! Du kommer alltid vara min speciella hobby. Jag är så speciell! You're special! Mamma säger att jag är speciell! Mm, det säger hon faktiskt. Oh, men det säger hon faktiskt. Hon har alltid sagt. Whippy dip. Det säger din mamma om mig också. Whippy dip! Du... Hahaha, Giri! Förlåt Jesper. Ja. Förlåt Jesper. Så är det faktiskt. Mm. Vad tycker vi om dagens uppdrag då, Figgen? Till våra underbara tittare idag. Ja, jag tycker faktiskt att du har gjort ett väldigt bra researchjobb på den. Det tycker du, ja. Ja, det tycker jag faktiskt. Ja, du har ingen aning alltså. Nej. Låt oss suga lite på den. Ja. Alltså du, på idén då, så att säga. Ja, det låter bra. Ja. Nu är det ju tre knappar. Det är ju en massa knappar här på också. Frågan är ju... Oj, det här blir ju väldigt konstigt om jag känner. Man måste nästan göra varannan nu. Ja, det här är numpaden jag gör nu. Det här är alltså SteelSeries-knapparna. Vad sa du? Ja, jag gör en numpad. Ja, jag tycker den ser... intressant ut. Trevligt. Vi kanske valde fel färg. Det tror jag faktiskt. Ja. Men jag är så här... Vi kanske skulle valt vit här istället. Man kan göra så här kanske. Att man... allt som man inte gör i... Ja... Nej. Ja, du har inte tid att färga hela det där. Nej, det har vi faktiskt inte. Vi kommer inte vinna den här. Är det här SteelSeries-loggan, eller? Ja, exakt. Jag skrev någonting där. Det gjorde jag. Nej, vad... Det där är knapparna. Oj, jävla Figgen. Du, nu, nu, du, nu, du, nu, du. Borde vi inte ha lite grå carpet där också? Gör det du om du vill.
Jag tror bara att vi måste sätta ut lite såna här grejer här. Det säger du. Jajamän. Vad är det där? Det är knappar. Okej. Okay. Då är bokstäverna i annan färg nu då. Ja. Varför gör du varannan? Vad gör du? Jag gör knappar. Ja, men sätt ut några jävla bokstäver då, ditt gamla fältruck. Ja, det här är bokstäverna nu. Jag gör inte knapp så får du fortsätta med bokstäverna. Varannan? Ja. Okej, doki doki. Det här var nog det fulaste tangentbordet jag har sett i hela mitt liv, tror jag. Ja, du har inte sett så många faktiskt. Ja, och det har jag faktiskt gjort. Varför? Vad är det nu? Vad klagar du på nu? Den laggade lite. Alltså, där finns det inga knappar. Nu lugnar jag ner dig. Okej, gör vi våran tangentbord? Ja, ungefär. Jaha. Det här är alltså ett tangentbord, gott folk. Har du inte sett ett tangentbord förut så kolla på det här. Så hur kom ni hit? För det här är nämligen ett tangentbord. Ja, det... Fast sen så får vi ändra det här. Nu har vi 40 sekunder kvar. Kontrollknapp, varsågod. Sen så ska vi ha Windows-knapp, varsågod. Vi ska ha en Alt, varsågod. Varsågod. Jag vill ju ha en liten... Sen har vi lite knappar här, så. Du, ska inte vara sån, men Space-knappen är asstor på den här tangentbordet. Ja, det är faktiskt sant. Nu har vi gått så mycket kvar. Ja, jag tror att vi kommer... Ska ha använt redstone istället för knapparna. Ja, det skulle kunna ha gjort. Jag sätter ut en knapp här. Här. Okej. Okay. Här, det här är on-off-knappen. Blup! Har du en on-off-knapp på ditt? Blup! Nej, det har jag faktiskt inte. Gud vad vi wasted där. De har gjort en hel dator där som är helt fel. Nej, den här var inget bra tycker jag. Det här var inget tangentbord. Nej. Här. Men varför fokar ni på tand? Nej, de har gjort en synt. Nej, de har gjort en keyboard har de gjort. Det är fel. Ja. Det var fel keyboard. Det här var konstigt. Nej, men det är tangentbord. Ja, det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Jag tycker inte rösta på... Nu ska vi se. De har också gjort en sån här keyboard. De har gjort ett spelinstrument. Jag tror att översättningen fuckar lite här för folk. Det tror jag faktiskt. Den här ser jättekonstig ut. Hade vi bara valt annan färg än bara mörka färger så tror jag vi hade haft en chans. För det här ser ju konstigt ut. Den här var bra tycker jag. Den här var trevlig tycker jag. Den får den okej. Okay. Ja. Nej, den får den good för den. Okej. Okay. Nu vinner den bara för den. Jajamän. Oj. Vad är det här? Knark. Jaha! Det är någon sorts dataskärm och något slag. Nej, jag gillar inte den. Det är för mycket färger. Ja. Oj, här spånar jag rätt i. Här är så här halvfärdig dator igen. Ja. Varför gör de en dator? Det var ju tangentbord vi skulle göra. Ja, jag vet inte. Det vet jag. Här har vi bra. Snygg! Kolla vad snygg det var! Oj. Hade jag gett den awesome så hade jag kunnat gjort det. Tvärtom, hade jag kunnat gjort det så hade jag gjort det. Ajå. Ja. Är det en tv i Obsidian? Nej, det här var inte. Jag gillar inte. Gör du poop på alla här nu eller vad fan gör du? Nej, jag gillar den inte. Du tycker inte om den. Den här tyckte jag om. Ja, den påminner om våran. Det är därför du tycker om den. Åh, jättefin skärm! Snygg skärm! Den här får en good. Nice. Nu kommer den vinna bara för det. Fan, vad snygg skärm! Den vann faktiskt. Nej, och vi kom på 8:e plats! Wow, vi kom på 8:e plats! Det var det sämsta vi har någonsin har gjort, tror jag. Nej, usch. Usch, usch, usch. Vad besviken är jag på det. Vi gör om. Vet du vad vi kunde använt också? Vi kunde använt slabs. Fan, vad dumma vi är. Ja, det är vi faktiskt. Vi kunde använt... sån här kvarts slabs till exempel. Kvarts över 7-8. Ah, det här var det sämsta. Det här var så vi klipper bort. Oj jävlar, jag hoppar ur. Vänta, jag råkar hoppa ur. Du är ju inne. Okej, jag hoppar in. Jag trodde jag hoppade ut ur portalen. Gamla skräp. Kalla inte Whippet för skräp. Gott folk, glöm inte att dricka era C-vitamin idag. Det beror på om man dricker kanske juice istället eller brustablett. Jag skiter i vad de dricker, bara de dricker sin C-vitamin. Ja, det är för skörbjugg. Jag älskar när du skriker så. tänk runt matbordet. Nu ska vi bygga en fiskarman. Tänk runt matbordet. Någon bara sitter och hör mig skrika. Ja, det är lycka där då. Hej på er alla föräldrar! Hoppas er juice smakar gott idag. Om ni inte har gett era barn C-vitamin så gör det, för de måste ha det för att överleva vintern. Ja, så kommer man naglar och tänder, faktiskt. Man skärbjugg.
äta naglar och tänder. Nej, man tappar. Hörru du, vi ska bygga en fiskare nu. Jajamän. Jag säger vi gör en brygga istället för båt. Ja, ja, sure thing. Go for it, dog. Gå för den, hund. Så någonting, kanske? Är det här en brygga? Det är bryggan. Och så bygger du bara ut den här nu. Mm, så fortsätter du med fiskaren någonstans då. Ja. Ska bara ge något att stå på, som frickan sa. Så. Det sa hon, ja. Trevligt, mycket trevligt. Varsågod. Så. Det, nu har du gjort halva. Men vad, jag ser väl att jag har gjort... Vad har han för färg på skorna? Gröna gummistövlar, green. Jajamän. Det har han faktiskt. Jag har alla fiskare. Gröna gummistövlar. Och en sån här orange fiskarhatt. Ja, det ska han ha. Eller gul fiskar. Nordväst, sydväst. Ha? Eller vad heter det? Ja, jag vet faktiskt inte. Sitter han här eller? Ja, det ska han göra. Det gör han, ja. Vad har för byxor då? Blåa, va? Nej, vänta innan du gör någonting. Han ska ju sitta. Det här är en brygga. Så, blupp. Oj! Oj, oj. Ja, visst. Blåa. Nu gjorde han lila byxor där. Ja, det är close enough. Det gör ingenting. Nej, tack. Du måste ge hans spö också. Alltså, fiskspö så att säga. Ja, så. Nu har jag gjort en skärt också. Nice. Du är ju så bra på det här spelet. Tack. Så där. Det här är alltså... Om inte vi vinner nu, Whippet, ja. Då blir jag lite ledsen. Då får man skriva en kram i kommentaren. Ja, men vad fan, vi måste i alla fall komma på topp 3, annars blir man ju förnedrad. Ja, det är sant faktiskt. Vad gör du? Jag gör en brygga. Ja, bra. Inte den klar än? Ja, bara, käft. Nu får du öka. Nej, men du får göra fiskaren, jag ska göra bryggan. Okej, hur mycket ska du... Men om du inte bryr dig om det, så kan du låta mig göra bryggan. Ja, det är sant. Så kan du få göra precis vad du vill. Vad snäll du. Jajamän, jag är lite snäll ibland faktiskt. Jag måste nästan göra en så här, tror jag. Så. Så där. Och ska vi ge dig ett par stölpar så du har något att stå på. Så det är lika där. Då. 4 minuter kvar. Ja, det kändes som det bara var 1 minut kvar. Men det här kommer vilken fin hals han har, Figgen. Ja, den är kort. Jag tycker sommaren är kort. Tycker du ska inte tycka så mycket. Nu ska vi se här. Vad heter det här nätet? Hov? Spiderweb heter det. Jaha. Web. Hov. Nice. Han har ju ett nät här, vet du. Det har han, ja. Ja. Clay. Tycker du om? Ja. Kan man göra ett sånt här? Nu blir han jätteläskig. Nice. Tack. Han ser ut som ett troll, Whippet. Ja. Du kan vara troll. Ja då. Jättekonstig arm. Jättelång arm blev det så. Någonting. Det här är alltså så här, man hänger upp sitt garn på, så att säga. Mm. Och garn, det är alltså ett annat ord för fiskenöt. Ja, precis. Så här, vi har 3 minuter kvar. Ja, det här känns jättebra faktiskt. Vad ska du, hans... ska vi se här. Ska jag göra en liten fisk då? Det kan du göra. Blue wool. Wool. Han sitter och metar, gör han. Det gör han faktiskt. Button! Så. Vad ska fiskfan ha för färg? Fiskfan? Jag vet fiskfan. Inte. Fiskfan? Är du brun fisk? Är du grå? Han grå fisk. Det blir inget bra. Nej, det får bli så här. Ja, just det. Ja, men det blir bra sådär, Figgen. Så, räcker. Det räcker. Vadå räcker? Jaha. Wool. Jag har värsta idén här. Jaså, där är det. Kolla här nu, Figgen. Är du redo? Ja. Oj, hur fan. Gör inte. Äckelröv, du har satt dit den. Okej. Okay. Det var den jag skulle sätta. Kan man sätta dit en sån här? Nej, det blir inget bra. Vadå blir det inget bra? Nej, du hör det väl så. Det här ser ju precis ut som en sån här... Får han lite hår också. Det har vi tid med.
Ah! Figgen! Ja, det är jag. Det här blir väl... Oj, jävlar. Jag har inte riktigt koll på vad du gör faktiskt. Det känns... Nej, det har du faktiskt bra. Han har väldigt korta ben. Nej, det där blir inget bra. Amen! Skit i wollen. Så då. Det blir bra, sluta det nu. Det blir bra. Ja, ja, lugna ner. Lugna det ner. Blir bra, det är en boll. Har vi en minut kvar? Jag har sett på en hjälm eller någonting. En fiskrätt, orange. Orange. Har han inte fångat någon fisk här då? Nej, det har han inte. Har han inte ens någon fisk i sin lilla hink som han har stående så här? Nu är jag jättestressad för att... Nu du Bosse. Nu du. Oj, vilken fisk. Men du, en fiskehatt går väl ut lite så här? Jo, det är sant. Så här. Så. Valla, vad fin! Han ska ju knappt stråhatt. Ja, egentligen. Så. Vad söt han blir. Han har jättekorta ben. Han sitter på världens minsta brygga. Proportioner alltså. Oj, oj, oj. Nej! Skoja. Han vet att han skulle haft en pipa! Ja, men gör det snabbt då. Nej, det går inte. Nej, skit i det. Bra, bra, bra. Bra. Hur fan vad grym fiskar alltså. Ja, nu vinner vi. Jag trodde att det var våran. Oj, jäklar. Den får faktiskt en okej av mig. Fast han ser så galen ut. Ja, han ser lite crazy ut, men ja. Alla har gjort samma. Han sitter på en brygga. Den får också en okej. Det är rätt roligt det här med saker. Gör att folk det här, tänker lika. Att folk liksom tänker exakt likadant för att de har ungefär samma... Här, kolla här, han sitter på en brygga också liksom. Ja. Att folk har samma alltså bild i huvudet. Ja, bild i huvudet, ja. Åh, här var lite annorlunda, men jag ser ingen fiskare. Så att den får en poop. Ja, den får fan med en poop. Jaha, det var en liten jävel. Ja, den får okej. Det är två wheelers. Nej, det här var lathet. Och de heter fishermen. Nej, det här var lathet, känner jag. Det var lathet, ja. Ja. Ja, det var inte mycket byggt. Nej. Här är en så stor kiss. Här är en så stor... Det är två människor som sitter på brygga. Men det, var inte något, det är ingen fisk, ingen fiskare, ingenting. Det är en som sitter på axel. Det här var snygg! Ja, den här var riktigt snygg. Hade jag kunnat rösta så hade den fått legendary, kan jag meddela. Nu kan inte jag rösta det så här. Nej. Här ska vi se, en liten fiskarstuga och lite så. Men jag ser ingen fiskare. Ja, då är det en liten fiskare. Den här får en okej faktiskt. Den får en okej. Oj! Oj, oj. Kolla, det är som fiskar! Jättegalen gubbe! Jättecrazy! Du får den okej av mig faktiskt. Det får han faktiskt. YOLO Beast. Ja! Ah! Fan vad bra! Vilken revansch, Figgen! Ja. Vilken revansch! Det här förtjänade vi. Det var en revansch, Figgen. Det var skönt. Äntligen så fick vi ta tillbaka våran plats som nummer ett i det här förbannade spelet. The winner takes it all! Jajamän. Mm. Fan vad duktigt gjort av oss. Mm. Det var det. Gott folk, skriv i kommentarerna. Var det inte en snygg fiskare? Det ni också kan få göra, gott folk, det är att ni kan få trycka tummen upp. Tummen upp! Prenumerera. Prenumerera! Kommentera. Kommentera! Pew, pew, pew. Pew, pew, pew. Så jag ses ju imorgon i ett avsnitt. Jajamän. Tack till alla föräldrar för att ni uppfostrar så trevliga barn. Ja. Jajamän. Ha det gott! Hej! Det är en supergammal TV. Den var even gamlare. Och här har en widescreen. Ja, man tittar på Minecraft kan man tydligt se. Det gör han faktiskt. Han får en good för att... Eller okej för. Oj, vad är det här då? Åh, det är också en TV med sladd och kontroll och grejer. Men den här var också. Jag diggar att alla, nästan alla, gör antenner som att det vore en supergammal TV. Utom, vad här är till? Jag sa att du skulle göra antenner. Men nej, här fick jag inte...